Jag minns jag var 18 och en månad och jag fick avslag från ambassaden. De säger du är vuxen, du får inte komma med din familj. Jag har egen historia, om du vill jag kan berätta om min egen historia. Ja, berätta. När jag kom till Sverige, jag och min äldsta bror, det var en svår situation. Vi sökte asyl 2013. Men sen därefter vi fick båda tre negativa avslag. Nej, nej, nej. Man får inte stanna här i Sverige. Och vi fick min äldsta bror utvisning. De säger, du får inte här, även om du har familjen här. Du kommer inte att stanna här. Sen när man får tre negativa avslag, man får inte söka asyl efter det har gått 5 år i Sverige. Och här det har börjat min tuffa resa här i Sverige. Som jag minns, det var en svår situation, tuff tid för mig. När man har inte personnummer, man får inte göra någonting, man får inte gå till skolan. Man får inte ens skaffa jobb. Jag tycker om att utveckla mig. Gå vidare. Jag vill jobba. Jag vill studera. Jag vill ha bra i framtiden här. Jag har bott på massa olika länder. Och nu alla har min familj. Det känns de trygga. De har uppehållstillstånd permanent. Bara jag och äldsta bror vi har inte. Sen efter jag fick jobba på Östermalm. Med vitt jobb. Och jag vet att jag kan inte jobba. Jag har inte rätt att jobba eftersom jag har utvisning. Men jag som mycket envis person, jag vill jobba. Jag vill bara ha ett bra jobb och leva som alla andra människor. Sen det kom till mig polisen. De kontaktade med Migrationsverket. De säger att han har utvisning. Han får inte jobba med vit. Han går överlag. Och sen tog mig polisen från det stället jag jobbar. Jag har hamnat på förvar i Marste. Den säger förvar men den fängelse. Man sitter där inlåst. Jag satt där ungefär ett år. Men sen jag har hamnat där. Det var en svår situation. Tufft situation. Inte bra miljö för mig. Aldrig jag har hamnat på sådana miljö. Träffade inte bra människor. Gatuban, kriminella, alla har olika bakgrund. För mig aldrig jag har varit på fängelse. Det var mycket tufft, svår tid för mig. Sen efter 2017, det har gått 5 år när jag sökte asyl, mitten av eller 10 oktober 2017. Då så jag kunde också öppna från början mitt ärende. Hos Migrationsverket med en ny skäl. Och där jag har sökt också asyl och min äldsta bror. Min äldsta bror, han gömde sig under jorden i 5 år. Precis. 2018, 4 januari, min äldsta bror han dog. Han fick hjärtinfarkt. Och livet på mina ögon efter honom ingenting. Det var chock för mig, för mamma, pappa och brorsan. Han var så mycket stark person. Och sen, jag fick uppehållstillstånd förra året. 2019, under mars. Efter 6 år. Jag fick vänta i flera år tills jag fick uppehållstillstånd och bara tillfällig. 1 år, 13 månader. Men jag är också tacksam och glad. Det kommer att bli bättre framtiden. Jag ska inte ge upp. Jag ska stanna här. Jag ska leva här. Som alla andra människor.